Savadikap. Välkommen till Khao Tip Thai. Thai takeaway-restaurangen på Hisingen som har thailändska kockar. Våra luncherbjudande är: för 79 kronor får du välja mellan alla grytor och wok med kyckling, tofu eller vegetarisk. Och då ingår kaffe, kaka, rischips och valfri 33 centiliters burkbricka från Coca-Cola-sortimentet. Välkomna till oss. Och förresten, du är för lång att vi har fri parkering till våra kunder. Märkt restaurangparkering. Välkomna till Khao Tip Thai. Thai-mat av thailändska kockar.